Varje grupp skapar en identitet hos medlemmarna i gruppen. Medlemmarna bestämmer direkt eller indirekt vad medlemskapet innebär och vad som förväntas av medlemmarna. Lever du upp till förväntningarna så får du en del av gruppidentiteten. Oftast räcker inte heller de formella förväntningarna för att bli eller känna sig inkluderad i en grupp. För att bli med på riktigt så kan det finnas andra informella krav på en. Att den är trevlig och alltid ställer upp exempelvis. Problemet uppstår när vi börjar inkludera saker i gruppidentiteten vi är omedvetna om att vi inkluderar och som alla inte kan leva upp till. Människor har nämligen en tendens att sluta sig samman med andra som är lik henne själv när det gäller exempelvis bakgrund, utseende och social status. Det gör att sådana saker kan bli en del av gruppidentiteten. Då kan de bli eller känna sig utesluten ur gemenskapen för att den inte passar in i de informella kraven som finns, även om den inte kan leva upp till kraven eller den som deltagarna inte vet om att de finns. Det kan också vara så att någon döms extra hårt när den gör fel för att det upplevs som att den inte passar in. Och det är verkligen inte bra för någon. Ett sätt för att lösa det här är att skapa en gemensam identitet för gruppen. Det kan man göra genom att ta fram en gemensam värdegrund. Det är en samling värderingar alla är överens om att de ska gälla i gruppen. Målet är att göra det tydligt vad som krävs för att få vara med, både för nya och för de som redan är medlemmar. I ekumenia är vår kärnidentitet vår kristna tro. Det gör att vi ibland måste granska vad som ingår i ekumenia-identiteten i just vår förening. Det gör det lättare att granska oss själva och att inkludera nya. Det är bra för alla, helt enkelt.